Bra påsk. Glad påsk, är vi igång? Ja, ja. Jaha. Munnen får du ha godis. Ja. Det var flygande start, om vi säger så. Som man ska ha på påsk. Ja. Och du är tillbaka från din fotboll. Jajamän, och det var ju, som jag hoppas alla förstår, inte något Arsenal jag var tittade på. Det var The Glory Tottenham Hotspur. Saker som är samma. Nej, faktiskt inte. Ganska långt ifrån varandra, om jag får säga. Min ja. Mening. Ja. Ja, skit i det. Ja. Ja, jag är tillbaka och ja. Idag, jag har inte ätit upp den här kameran. Nej, jag vet inte hur du har tajmat det här. Vi ska väl i alla fall försöka prata lite om, vi har väl kommit några veckor in i kursen nu va? Förhoppningsvis så har ni också kommit en bit in och att applikationen börjar sätta sig lite. Ni, vad är det nästa vecka ska man väl egentligen ha försökt undanröja alla de här hot. Vi går in i vecka 15 va? Precis, påskveckan här nu är ju vecka 15 och är den sista elaboration-veckan. Mm. Och det här är väl begrepp ni känner igen sedan tidigare i kurser, programvarutekniken till exempel. Så elaboration är ju just de här faserna vi undanröjer frågetecken egentligen. Hur kommer de här teknikerna jag har tänkt mig att använda, kommer det att fungera? Kommer arkitekturen och funka i stora drag. Vi kanske inte har kommit igång och implementera så mycket skarpt ännu, men vi har i alla fall kanske testat saker och så. Så att om ni känner att ni har frågetecken, är det någonting man är rädd för att det där kommer jag inte få funka, då är det nu ni ska ta tag i. Alltså kodmässigt bör man ju ha producerat en del kan jag tycka ändå för att testa, om inte annat testa på saker och arkitekturen ska ju i stort sett vara på plats att man har gått igenom det. Inför nästa år. Det går ju bort en dag också. Så att man tänker på det. Handledande möte nästa vecka. Nu är det ju annan dag här så att handledande möte är på tisdag nästa vecka. Precis. Så att ni är med på det också. Försök styra upp er dokumentation också. Det är väl lite si och så. Vi har ju varit inne och kikat. Det är ju lite upp och ner. En del blir man ju redan nu lite orolig på om man verkligen kommer hinna med det här när man knappt egentligen har börjat att komma igång och inte planerat upp rätt mycket tid. Det kommer ju bli tuffa veckor som kommer då för att fylla den, liksom, de kraven vi har på omfattningen då. För de finns flesta, det andra som har kommit längre? Ja, precis. För de flesta så rullar det väl på, hoppas vi. Det är ju, vi har sagt det förr, men det tål väl att sägas igen att det här är ändå. Ja, för det första så är vi på en högskoleutbildning och det gör ju att ni får äga er utbildning själv egentligen. Och det kanske inte är på samma sätt som gymnasiet att man har någon som hela tiden talar om vad man ska göra, även om vi har varit ganska duktiga här och spesa upp i alla fall form av vägledning. Men ni behöver ta lite ansvar där och ligga på er själva, det handlar ju om självdisciplin också. Studieteknik, att kunna planera upp sin tid och verkligen lägga den tiden så man inte väntar med allt i slutet, för då blir det sällan bra, för man kommer stöta på problem som tar längre tid än vad man tror. Och kan man undanröja dem på en tidig fas så blir det ju oftast bättre. Så har nog fel med veckan innan. Det är vecka 15 nu och vecka 16 nästa vecka. Så att, hoppas jag. Så elaboration är ju här nu sista fasen nästa vecka. Och sen går man över i construction och då är det ju, då ska ju riskerna vara undanröjda. Då kan ni börja jobba på, beta av punkter på backloggen uppifrån och ner och bara. Ja, precis. Och efter den veckan ska man ju egentligen, då har man ju väl kanske någon milestone där man ska kunna demonstrera egentligen att arkitekturen är på plats och ja, viss funktionalitet implementerad så att säga. Driftsläget är ju också, ni bör ju nu, det sa vi redan från början och tryckte ganska hårt på det redan från början, att se till att ni har någonting up and running. Så att ni har en testmiljö så ni kan dema det här. Alltså, jag och John sa det, vi ska nästan kunna gå in i salen här nere och så ska vi bara, men får vi se hur det har gått. Så ska ni bara kunna visa upp det. Eller en länk på första sidan på repositoriet, det är ju alltid bra. Så kan man enkelt studera, om man nu gör en webbapplikation. Vi hade ju rätt, när du inte var här, när du var och tittade på fotboll, så hade jag ju ett samtal med Andreas förra veckan. Just det. Som var ganska trevligt. Och vi fortsätter på det spåret, tänkte jag.
idag så kommer vi återvinna från förra året en intervju med Elin Nilsson på Ångpanneföreningen, HF i Göteborg. Där hon berättar lite om, hon kan man säga är en typisk webbutvecklare liksom, som jobbar inom konsultbranschen. En ganska klassisk liksom, anställning ändå. Ja, precis. Och Ångpanneföreningen är väl just konsult. Mm. Att man, ja, det är olika uppdrag som de tar in som man jobbar med. Ja. Och hon läste ju webbprogrammerarprogrammet för, ja, jag vet inte hur många år sedan. Jag tror det var Andreas då, om han började 2011, om Elin började 2010, tror jag. Jag tror vi pratar om det i intervjun, så ni får se. Men en spännande intervju, och Elin har gjort lite andra saker också på vägen som vi tar upp där, så att håll till godo med den. Och skulle vi säga som vanligt något datum i den här inspelningen, precis, så kan ni bortse från det eftersom den är från förra året. Jag har också lite spännande intervjuer som är på gång här också. Så att vi kommer att värva lite arkivmaterial med ny inspelning. Mm. Men vi säger väl glad påsk. Glad påsk! Hej Elin! Hej! Kul att se dig. Det var ju jättelänge sedan, känns det som. Det var det. Du är ju snart 6 år sedan. Shit. Ja, det är så pass länge. Jävlar. Ja, just det. Tiden går. När du började, va? Du började på programmet 2010. Mm. Tidigare, ja. Precis. Precis. Mm. Just det, precis när vi hade blivit Linnéuniversitetet också. Tror jag. Ja. Och det är ju därför du är med här. För vi tar ju lite för vana här och ringer upp lite alumner som nu är ute på intressanta äventyr. Så att ni får berätta lite om vad man kan uppleva som examinerad student när man går ut härifrån. Var kan man hamna någonstans? För du har gjort en lite spännande resa ändå, kan jag tycka. Jag kan berätta lite om dig själv och vad du gör nu. Mm. Nu så jobbar jag som webbutvecklare på ett företag som heter OF. Som är ett stort konsultföretag, mycket inom industri men också inom IT och webb. Så nu sitter jag ute hos en kund, Havs- och vattenmyndigheten, och utvecklar dels en webbapplikation för iPad och deras kontrollanter och ett program där fiskarna kan byta kvoter åt varandra. Ah. I Angular och Angular, JavaScript-ramverket och Java. Ja, innan där så satt jag på ett företag som gjorde egentligen all sorts administrativa program för småföretagare i Växjö. Det var första jobbet. Och där jobbade jag med och utvecklade deras program i POP och Backbone och Postgres databas där. Ah, så du har fått känna på lite alla möjliga delar av webbutveckling då. Spännande. Hur var det? Jag är jättenyfiken. Du började väl jobba i princip nästintill direkt efter studierna. Hur var det att komma ut som nyutexad? Var det läskigt eller var det liksom, var det som du förväntade dig? Kommer du ihåg det? Ja, det här var svårt att komma ihåg vad jag förväntade mig. Men jag kommer ihåg att man kunde ju långt ifrån allt från början. Utan man fick ju lära sig allt eftersom. Så det är ju ingen som behöver må dåligt för att den inte kan allt första dagen. Hoppas jag. Det kanske bara var jag som kände så. Det vet man ju aldrig. Ja, men det tror jag är en rätt så vanlig kommentar jag får också. Jag kan ju inte allt. Hur ska jag kunna jobba med det här? Men nej, man brukar ju få rätt så bra hjälp på alla företag att komma in. Det är ju ingen som förväntar sig att man som nyutexad liksom ska ha. Jag kunde allt. Nej. Absolut inte. Och sen så visste jag väl inte så mycket vilket språk jag ville jobba med. Kanske. Vi hade ju testat väldigt många olika och så. Och så då var språket mindre viktigt. Skulle jag söka, alltså idag skulle jag kanske inte söka en POP-tjänst igen. Nej, inget ont om POP nu ifall. Vi har inte jättemycket kvar av POP, men det är många som tycker det är spännande med POP. Daniel lyssnar här. Nej, Daniel. Ja, utan då hade jag kanske valt lite mer som jag jobbar med idag då, Java och JavaScript. Och det är ju aldrig, man kan ju alltid byta språk, så man behöver inte känna heller att nu fan, nu har jag valt fel här. Kan jag alltid byta. Just det där med att söka jobb är det ju alltid många som frågar lite om, och man funderar lite hur det är. Och du säger där, man kanske inte ska vara så nervös för att man inte kan något. Är det något annat som du kan tipsa om eller något sådär som du har märkt? Du har ju ändå sökt lite olika jobb sådär. De som går
tredje året har ju lite försprång i och med att de då har alla kompisar sökt året innan. Så då kan man få tips om att man ska jobba, vad man ska säga på intervjuerna och vad man ska begära för lön. Det är väldigt bra. Annars kan man tips vara att kolla unionen, vad lönerna ligger på för nyutexade och sånt. Fackförbundet. Ja, precis. Nu ska vi se här. Vad var det du frågade? Nej, det var lite allmänna tips just vid jobbsök, hur det går till eller liksom om du har något tips att ge. Jättebra tips är ju att skaffa en LinkedIn-profil och hålla den uppdaterad. Och för där rör sig väldigt många rekryterare och vi är ganska eftertraktade inom vår bransch, kan man säga. Man får säga nej ganska ofta helt enkelt. Det kan vara flera gånger i veckan nästan ibland. Så skaffa en LinkedIn och så kan det vara bra, det tror jag ni gör redan på utbildningen, har GitHub-konton eller liknande. Där ni lägger upp alla arbeten så ni har någonting att visa upp. Grym, ja, jättebra. Skaffa LinkedIn, lägg till mig också, sök upp mig och lägg till mig. Wow. Shameless self-promotion. Ja. för du är i Göteborg nu jag tror inte det är inte så ofta vi pratar med så många i Göteborg, vi har många i Stockholm och sådär, men hur ser arbetsmarknaden nu tycker du, eller hur är känslan i branschen liksom? Är det svårt att hitta folk, surras det mycket och sådär, eller hur känns det? Är jättesvårt att hitta folk. Den här kunden som jag sitter hos nu söker folk. Så de som, jag vet inte om någon är sugen på att hoppa av, så kan de jättegärna. Nej, stopp. Och söker också folk. Ja. Så det är bara Java och .net och JavaScript, vad ni vill. Nej, det är jättesvårt att hitta folk och det är då likadant över hela landet kan jag tänka mig. Så det ser jättebra ut för arbetsmarknaden. Det kommer ju inte ändra sig de närmsta åren för de som tittar på det här antagligen. Jag ångrar att den ställde den frågan till. Nej, ni får gå klart här. Sen söker man. Så gör vi. Men då, så, som jag förstår det då, sitter du ute hos en kund och driver olika, eller ja, en viss projekt och sen hoppar vidare till andra projekt, eller? Ja, precis. Det är tanken. Jag har jobbat på OFI i 7 månader nu, så jag har inte hunnit byta kunden. Mm. Utan jag jobbar på 2 projekt hos den här kunden. Mm. Om man då skulle försöka beskriva liksom hur ser en dag eller en vecka ut just nu där du sitter nu till exempel? Ja, just nu jobbar vi med en lite större feature som heter Stor liten fisk. Det säger inte så mycket, men det kommer komma nya EU-regler hur fiskarna ska hantera sin fisk. De ska börja dela upp det i stor och liten fisk helt enkelt. Mm. Så enkelt är det. Och då ska vi anpassa programmen efter det här och lägga till den nya funktionaliteten. Så det kommer alltså, då får vi våra krav direkt från EU och sen så går den igenom ganska många steg tills den kommer till oss utvecklare. Och närmast mig så har jag en kravare och en UX-are, en grafisk designer då, som tar fram de här och hur ska det se ut och hur ska det fungera. Och sen så säger de här Elin, ta och implementera det här. Mm-hmm. Så ser det ut den här veckan och på månaderna har vi daily små korta möten där vi berättar vad vi gjorde igår, vad vi ska göra under dagen om vi har några problem och ibland söver de ut och blir mer saker och sådär. Grundtanken är att jobba efter Scrum, men vi har gjort Scrum alla vår version. Det är nog ganska vanligt. Det är nog inte många som följer Scrum rakt ut, men vi plockar cherry picking, tar de bra grejerna och så. Och skiter i de saker som inte passar dem. Hur många utvecklare sitter som du jobbar? Alltså, är du själv som utvecklare eller har du en grupp som ni är några stycken som jobbar med som du får stämma av med och sådär? Eller hur brukar det se ut? Vi är ju 2 projekt och innan nu har vi varit 3 utvecklare på de 2 projekten och vi var 11 personer på projektet totalt. Vilket har varit lite i förhållande till de andra resurserna jag har tyckt. Bara igår så började en ny utvecklare, så nu är vi 4 utvecklare. Mm. Men det har alltid funnits folk att prata med och sådär. Det finns folk i andra projekt i närheten som man kan prata med. Mm. Alltså. Mm, spännande. Och de här, hur brukar ni göra när ni... Ja, ni jobbar ju enligt Scrum så att ni har ju liksom på
på något sätt krav som ni, ni liksom fördelar på de här morgonmötena då? Ja, precis. Mm. Vi tar de här kraven som kraven kommer fram med, och så bryter vi ner dem i mindre tasks som vi ska gå igenom. Och är det så att vi får in buggar från användarna eller från någon av de andra projektmedlemmarna, så kommer de in i ett program som heter Jira, där vi har all vår, vad kallar man det, allt sånt helt enkelt. Som sagt, nu har du bara jobbat med ett projekt. Är det här liksom någonting som ni kör i ÅF, eller vet du om det är liksom projektmodellerna skiljer sig beroende på vilken kund man är ute hos, eller? Ja, vi får ju anpassa oss efter kunden. Jag jobbar ju till exempel med, även fast jag inte sa det i början, så jobbar jag med Prime Faces också. Jag tycker inte om Prime Faces, så jag brukar inte säga att jag jobbar med det. Men det är ett JavaScript-ramverk som är hårt kopplat till jQuery. Och så det har ju kunden valt. Och det är för att de inte har JavaScript-kompetens på arbetsplatsen helt enkelt. Så då får vi anpassa oss som konsulter. Om vi nu tittar på de, alltså nu gör ju studenterna sitta här och jobbar i sina projekt och sådär. Vad tycker du, har du något så här generellt tips? Hur ska de nyttja sin, liksom, rent allmänt sin tid som studenter? Vad tycker du är viktigt att har du några tips liksom, förutom de här, alltså ha GitHub-kontot och det här? Finns det några tips du tänker framöver? De går i ettan, har tvåan framför sig här, när det kommer till exjobb kanske, projekt eller någonting. Har du någonting de kan ta med sig? Man ska ju aldrig tänka och bara söka jobb som ligger ute på Arbetsförmedlingen, utan titta på det företaget du vill jobba och sök det, oavsett om de lägger ut jobb. Håll kontakten med dina klasskamrater. De kommer gå samma resa som ni har, eller som du. Och ni var ganska duktiga på det, har jag för mig också. Alltså, er klass var väl lite så här, ni höll väl väldigt bra kontakt, vad jag minns. Vi försökte i alla fall. Ja. Så där, jag har ju inte kontakt med alla, men vi pratar ju med många av oss. Och då kan man ju höra hur man gör på andra ställen, för att varför man gör... Just då får man den här inblicken, hur jobbar andra? Är det här verkligen rätt, kanske man undrar ibland. Men då vet man ju inte för man är ny. Nej. Då är det ju bättre att fråga, hur gör ni i Stockholm? Då kanske jag frågar Hans. Eller hur gör ni i Kalmar? Frågar jag Tryggve, som är två olika som jag gick med. Och då säger han, nej, men vi jobbar så här. Jaha, ja, men det kanske vi också ska göra. Och kan ha mer för tips? Du tipsade oss om att läsa en termin utbytes. Och så här i efterhand så kan jag väl hålla med om att det borde man göra. Även om det är en kort utbildning. Om man bara läser 2 år. För man har hela livet på sig att jobba sen. Så att man behöver inte känna att man måste rusa ut i arbetslivet. Så. Och det kan passa jättebra tycker jag när man kommer upp på årskurs 3 sen. Kanske. För då har man så mycket grundkurser med sig, så att det är lite lättare att hitta bra tillfällen att läsa utomlands under det året. Och vi har ju faktiskt varit tillbaka lite. Också läst kandidatkursen nu samtidigt som du har jobbat, va? Om jag förstår det. Ja, precis. Du får komma ihåg att det är bra distansutbildning på Linnéuniversitetet, så man behöver inte känna att nu läste jag inte jag tredje året, men då behöver inte jag känna att jag missade det, utan den finns ju kvar tredje året. Precis. Och det går ju att läsa parallellt, och det går att läsa på somrarna och allt möjligt. Eller vissa delar då såklart. Och det är ju ganska vanligt folk som gör exjobb till exempel, eller studenter som gör exjobb, att man kanske flyttar iväg under exjobbet och gör det till exempel kanske på ÅF eller någon annanstans. Och sen så kör man exjobbet på distans, och så samtidigt som man får en liten inskolning på det företag man gör exjobbet hos. Exjobben är ju jättebra liksom ingång till arbetsmarknaden också. Nu minns jag inte om det var via något projekt du fick jobb på just Fortnox, eller hur det var. Vi har haft en hel del projekt hos dem, men nej. Vi jobbade på, vi var på ett sökmotoroptimeringsföretag i centrala Kalmar kontor. Just det. Ja, det kan men vara. Fortnox kan jag också, jag kan verkligen rekommendera både ÅF, Fortnox och Havs- och vattenmyndigheten om det är så att någon letar efter jobb. Kul. Du, John. Jag bara tänkte på en annan sak där, om man skulle vända lite på frågan just, alltså är det något du kände när du kom ut som du saknade ifrån utbildningen som blev någon lite chock eller någonting sånt där? Oj, det var ju jättelänge sedan. Okay, 4 år sedan. Ja, alltså något som man alltid kommer att ha svårt för i början är väl just terminologin, att säga rätt, använda rätt ord.
Det kommer, även om man har mycket i skolan, så kommer det inte alls bli samma. Det blir som ett eget språk. Det märker man så fort någon ny kommer in i gruppen som inte har jobbat med IT innan. Att, men vad pratar ni om egentligen? När man bara, ja men så här pratar vi varje dag. Mm. Det är ju ganska grundläggande så. Men vi hade inte så mycket versionshantering tror jag inte när vi läste. Men det har ni ändrat på nu tror jag. Ja, nu är det från dag ett i princip, ja, hela tiden. Och det är ju jättebra. Det är jättebra, för det finns ju ingen som, eller ja, det finns säkert någon, men det finns inte så många som gör projekt utan versionshantering nu. Är det Git, upplever du också, som används i princip uteslutande, eller är det mycket SVN fortfarande och sådär? Det är så, jag upplever som allt nytt som görs är Git. Sen är det många projekt som ligger kvar på SVN för att det är ändå en process att flytta över om man har många projekt och många Jenkins-byggen eller vad man nu använder för byggsystem. Som ska ändras och många som ska med på tåget. Mm. Oftast är det nog att det är många som inte vill och vågar byta för att de känner sig trygga i, ja, i Subversion då, till exempel, om de har jobbat i det innan. Jättekul att du var med. Du, jag har en liten tanke här nu till projektet ni håller på med, det här med fiskprojektet. Har ni någon form av möjlighet så att John kan använda den här applikationen nu? För jag tänkte det fanns stor och liten fisk och John får ju bara små fisk så att han behöver... kul Johan, jättekul. Okej då, kunde inte låta det. Jag får ju ingen fisk i för sig så att jag ska inte säga så mycket. Nej, vad jättekul att vara med. Har vi är det någonting du vill tillägga? Eller John, har du någonting med? Nej, jag tycker som sagt kul att se dig. Det var länge sedan. Kul att höra också att det går bra och hur du upplever saker och ting. Så det, jag tror det är jättenyttigt, som jag alltid säger, de här bloggarna för våra studenter och lyssna på sånt här och få en liten bild av verkligheten också. Nu kommer jag på en så här, oförberedd fråga. Har du något tips på någon du tycker vi borde liksom göra en sån här grej med? Antingen någon av dina gamla klasskamrater eller någon helt annan som du vet om. Som stafettpinne. Precis. Oj, ja. Nej, men jag tycker absolut ni kan fråga dem som jag har gått i samma klass med. För jag vet inte vilka ni har pratat med innan, men Linus Persson håller ju på med efterutveckling. Just det. Den är lite speciell och... Tryggve håller på med hur man ska få nyheter uppdateras på folk som ska ha tidningen offline. Tror jag. Och Hans jobbar med annonsering. med cookies och sådana grejer. Så att, gud, nu får jag inte glömma någon. Oskar Pils jobbar med React. Så de får du absolut göra. Ja, men då har vi har en lång lista. Det är ju flera år vi ska köra den här kursen som tur är, så vi får väl bygga på oss lite efterhand. Så. Tack så jättemycket, Elin. Jättekul att du var med. Tusen tack. Och vi ses och hörs vad det lider framöver säkert.